Hej och välkomna till en ny vlogg med fortsatt fokus på Volvon, en stund i alla fall. Jag tänkte lämna in den på tvätt, invändig och utvändig. På andra sidan här har de en tvätt som de, ja, det är väldigt smidigt. Jag har lämnat in bilen förut, ni kommer ihåg den svarta Saab 9-5 jag hade. Lämna in där innan försäljning. Så jag tänkte, ja, det är så himla tråkigt att rengöra invändigt också, speciellt nu när det är så kallt och tvätta, så det ska jag lämna in i alla fall. Men jag tänkte att vi röjer ut lite små saker, sånt som inte behöver vara kvar. Och så tar vi lite bilder på före och efter, hur det blir. Men här har vi då pärlan igen. Så ska vi ta och plocka ut lite småskit. Så här får det vara till en början i alla fall. Ni såg alla de där små, det finns sådana här överallt. Men vi lämnar det så här, så ser vi. Ja, ni ser det fan fullt överallt. Så vi får se, är det här borta sen eller inte? Vi går över en liten översikt alldeles strax när vi har rensat ut allting. Nu är det inte så mycket kvar, vet jag i alla fall. Lite små papper och grejer. Och här har vi det sista. Här har jag smetat på lite Concept Vista som jag tänkte göra en kommande video på. Ni ser, det blir ju en liten skillnad. Den här har jag applicerat för kanske, kan det vara, 3 veckor sedan. Inte tvättar den, och så får se hur den reagerar med eventuell avfettning. Och sen så får vi ju smeta på mer här. Det är ju flera som har rekommenderat varmluftspistol då, så vi får se hur detta funkar. Och nu tar vi och ser om det finns lite tid för dem att tvätta den här pärlan. Nu är bilen tillbaks från tvätten igen. Det tog några timmar, det var några på kö. Men som tur var så är jag på andra sidan. Och jag har startat lite bilar nu. Det blev en bilstartardag, så jag startar 9-3-an, 99-an och cabben här inne. Så vi ska gå igenom Volvo lite och se hur det blev.
Här har vi det sista konceptvistan där jag hade applicerat för några veckor sedan. Vi ser här att det har blivit några små ränder i plasten här. Så jag tror nästan alla sådana här medel påverkas av avfettningen såklart. Men det här ska vi applicera någon dag. Sen så får vi ta och polera den här pärlan också. Då får vi kanske tvätta den innan det också, eftersom jag kommer bruka den tills dess. Så då har vi varit på superbilhandtvätten i Åmål här bakom. Det ligger på andra sidan, så det är jättesmidigt. 379 kronor tog de för utvändig och invändig. Och då är det vissa saker extra som är. Sen så finns det en ännu större då. Med, nu vet jag inte exakt vad som ingår i den, men den kostar 579. Så det här var smidigt. Nu har vi fått tvättat den, både utvändigt och invändigt. Och det blev jättebra. Tack så mycket för att ni kollade på den här vloggen, så ses vi i nästa. Hejdå!